Det råder en lite förväntansfull stämning här inne i studion den här morgonen. Ja, inte bara förväntansfull, även smått kaotisk. Ja, den här morgonen så ska vi nämligen avslöja vem som vinner Folkets litteraturpris. Jag ska ju Gert berätta vem som får Folkets litteraturpris. Idag är en stor högtid, idag kommer vi skärpa till oss lite. Och jag kommer snart att ha vecklat ut mig, kanske kammat mig lite. Och vi kommer att stå uppsträckta. Och det är en högtid idag. Så idag kanske vi är näst, inte snälla mot varandra, vi inte. Men vi kommer att ha fokus. Välkommen till Riks FM med bäst musik just nu. Oj då, får vi höra det där ljudet en gång till. Hur mår du i näsan? Tack, bra. Det var det första ljudet från Gert Fylking den här morgonen. Den här veckan till och med. Hela veckan. Veckans ljud kan vi ta. Välkommen hit, vår man i verkligheten, kulturredaktör Gert Fylking. Ja, tack ska ni ha. Det är en märkvärdig dag idag. Jag har klätt upp mig lite extra. Jag ser det. Ser det, ja. Mm. Stilig du är. Ja, jag har kostym, jag har skjorta, jag har faktiskt en liten pullover också. Idag så ska Gert offentliggöra vem som har vunnit Folkets litteraturpris. Det är otroligt spännande. Ja, det är det verkligen. Och jag är minst sagt lika nervös själv. Ja. Därför att jag vet ännu inte. Jag har inte kunnat räkna samman alla siffror än. Herregud, nej. Är inte det klart, Gert? Jo, men vi håller på att sammanställa de sista. Ja. Det är poströsterna. Ja. Och sen så ska det här alltså offentliggöras under spektakulära former, är det utlovat. Ja. Vad innebär det? Ja, jag kan tyvärr inte gå in på det. Nej. Därför att då försvinner liksom magin. Ja. Men om en och en halv timme, då vet vi. Då vet vi, och då vet alla andra också. När Jill kommer idag så får hon boka en taxi. Jag har bilen. Du har bil. Jag funderar bara på vad som går fortast. Om du ska hitta en parkering till den också. Jag sa att vi skulle köra ner på Plattan. Jag vet inte om de har ordnat tillstånd till det. Plattan? Köra ner på Plattan, ja. Nej, det tror jag inte att någon vet att du... Carolina har ju roddat där uppe på taket. Jo, men vi skulle köra ner bilen på Plattan. Jaha. Ja, det undrar jag om det har framgått. Maria Kassai. Mm. Då får stå och möta er utanför kulturhuset. Och ja. Lotsa er upp. Caroline! Hi, sweetheart. Vart ska vi? Kan vi köra ner bilen på Plattan? Kommer vi in ifrån uppfart, nerfarten? Ja, så upp runt rondellen. Kan vi åka backen ner där från på Drottninggatan? Vid Sergelrondellen där. Ner och sen in. Nej, vi måste komma från centralen. Måste vi ju komma ifrån. Gert ska ju då hänga ner en banderoll för kulturhusets fasad. Och där kommer ju vinnarens namn att stå. Men däremot så trodde då Titti att vi skulle ha vinnaren med oss på taket på kulturhuset. Men då förtar man ju, då tar man ju bort lite grann av själva överraskningsmomentet, tycker jag. Så att, då tycker jag att man ringer vinnaren istället. Men... ja, det är en fråga. Alltså, frågan är hur vi gör där. Hallå? Den funkar. Ja, Roger, Titti och Gert ute på äventyr en lite annorlunda måndag morgon. Vi sitter i den så kallade Gert-mobilen och vi är på väg till det hemliga stället där Gert ska dela ut Folkets litteraturpris. Kan du inte säga något, Gert? Centrala Stockholm har jag sagt. Se upp, Gert! Gert, alltså om folk kunde använda blinkers. Här får man alltså inte köra, Gert. 2 minuter kvar. Kan vi hålla oss i 2 minuter? 5 minuter har vi på oss. Har någon en klocka? När du börjar prata tar jag tid. Jag vet inte om den går rätt. Hallå? 35 sekunder kvar. Kommer du emellan där? Hej. Kommer Horras att vara där? Kommer han att ropa äntligen? Hej. Vi ska faktiskt upp i kulturhuset. Åh, tufft. Jaha. Tufft. Jag kommer efter dig, Gert. Vi är väldigt glada att bilen höll hela vägen. Vi skulle in. Vi skulle gå in med designtorget utan. Här ska vi in. Hallå. Hur lång tid är det kvar nu? 1:10 kvar. Då springer vi bara raka vägen fram till... Ah, någon ska ha på plan 4 här. Vi ska uppåt. Ja, välkommen. 1 minut kvar.
Bland alla de människor som har samlats här, Gert, så ser vi en gammal kompis till dig. Ja, det är Horace. Det var ju inte så länge sedan, Horace, vi träffades, fast då i ett sammanhang, då spelade du huvudrollen. Idag är det jag som spelar huvudrollen. Hur känns det? Det är så fint att få vara åskådare för en gångs skull. Och jag är så nyfiken på hur du ska klara din debut som tillkännagivare. Ja, nu när jag har mästaren här så känns det naturligtvis lite extra spännande. Och jag måste säga att jag är lite nervös. Äntligen har svenska folket fått säga sig när det gäller litteratur. Grattis, Camilla Läckberg! En fyrfaldigt leve för Camilla Läckberg och leve. Hipp, hipp! Hurra! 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 Jag tycker att Sverige genom årtusendena har fostrat väldigt mycket bra folk. Tänk bara på han som uppfann blixtlåset. Vilken grej. Hur skulle man annars liksom få upp brallorna och hålla ihop?